Ska vi se för hur stor andel av födslarna 2001 blev faderskapet inte fastställt genom bekräftelse. Och då letar jag reda på 2001 här och så ser jag procent av det totala antalet födslar som bekräftades via en bekräftelse. Så ser jag här 54 Så om 54 bekräftades genom en bekräftelse så måste ju då 100 Minus 54, alltså 46% av då antalet födslar inte blir bekräftade genom då det här. Så det är B som är det korrekta 46%